Sångare är en progressiv hiphopartist från Stockholm som just nu är aktuell med skivan Det är synd om människorna. Det jag känner igen. Det som kommer ut strax före årsskiftet med sin Sörjning organisera. Med de här Kimi T. Sets. Samma år som Gorbachev och Reagan möttes i Genève. Strax skulle kontra revolutionen skåla för sin seger. Jag växte upp i nyliberalismens entré. En ny stil av fundamentalistisk fri företagsamhet. Kom inte och säga tidsandan aldrig varnade er. Marknadskrafter dominerar oss med klara besked. Jag kom från samma tid och Thatcher krossade sönder det. Strejka med gruvarbetarna som bort från fattigdomen längtade. Samma decennium som nordirländska hungerstrejken. Då Bobby Sands och nio andra frihetskämpar dog i fängelse. Fan, det är sådana saker som jag fick lära mig. Men arbetarklassens villkor lärs aldrig ut av skolornas lärare. Därför måste jag besvära er. Vi gör musiken till en riktig plattform för lärande och agitation. Så sätter vi NATO-motståndet i rörelse. Krossa USA, imperialismen och NATO-fascister. Visar om fingret. Sverige ska inte delta i deras rätt och profit. Inte en krona till deras krig. Krossa USA, imperialismen och NATO-fascister. Visar om fingret. Sverige ska inte delta i deras jakt på profit. Såhär. När jag var barn var det tänkt att NATO skulle läggas ner. För när Warszawapakten föll behövs det inte mer. Sades det, men USA mobiliserade istället vapnen och bestämde sig för att stycka sönder hela Jugoslavien. Clinton bombade sönder Serbien och Kosovo. Skötade på etniska splittringar och siktade mot civila mål. Söndra och härska. USA stödde och gav bistånd till fascistiska grupper som Mustasha, men imperiet har inga eviga vänner. Bara eviga intressen. De vänder ryggen ut och behövs igång längre landet. Flygde sig ut i flera obariga småländer. När jag var liten hade solidariteten varit halvdöd sedan länge. Ingen antikrigsrörelse lik FNL. För många i Sverige stödde krigen. Minns ni vilka och vem? När jag var ung, de ändrades inställningen till krig i ett land. För Sverige blev en slav och USAs lilla klient var sall. Men krossa USA, imperialismen och NATO-fascister. Visar om fingret. Sverige ska inte delta i deras jakt på profit. Inte en krona till deras krig. Krossa USA, imperialismen och NATO-fascister. Visar om fingret. Sverige ska inte delta i deras jakt på profit. Såhär, jag tvivlade på Gud, men visste att helvetet fanns. Vad skulle annars Benjamin Netanyahu vara född någonstans? Vaknar upp efter mardrömmar om muren. När ska vi slippa den sionistiska dödsskuren? Som kubar folket, palestinska barn ropar. Bosättarna visar definitionen på ondska. Precis som papperstigen och män med klor i USA. Vi kommer aldrig förlåta dem för Afghanistan. Men även här i Sverige har vi knasarbetarklassen på sina ben. Undanslagna varje dag. Och jag är livrädd för att EU ska urarta i ett fascistiskt krig där alla blir indragna. Situationen liknar Tyskland på 30-talet. Alla rädda trodde att fascismen satt på svaren. Men människan är dömd, vi lär oss aldrig av misstagen. En dag regnar bomberna och folk grinar och undrar vad som hände. Vi krossar USA, imperialismen och NATO-fascister. Visar upp fingret. Sverige ska inte delta i deras jakt på profit. Krossa USA, imperialismen och NATO-fascister. Visar om fingret. Sverige ska inte delta i deras jakt på profit. Inte en krona till deras krig. Muslim, jude, kristen, buddhist, hindu. Olika tro med samma färg på våra blod. Folkmorden avlöser varandra. Från Gaza till Mosul. Och långt upp i skyn gråter Gud. Fattigdomen river sönder själar i grin.
eget land tvingas föräldrar lämna bort sina barn till barnhem. För det finns inga pengar, finns ingen jobb. Hopplösheten driver folk till vansinne. Kapitalismen gör att empatin försvinner. Och framväxer fascismen. Nå passade an att studera Spanien. Frivilliga och slåss för vår klass. Nåva tillsammans för allas bättre framtidsutsikter. Låt oss torka bort tårarna från våra mödrars ansikten. Och låt expropriatörerna, de exproprierade själva, äganderätten sista timmen slår igång. Kom tillsammans, lämna anarkismen. Den stora barriären kallas individualismen. Vi krossar USA, imperialismen. Och låt på fascister, visa dem fingret. Krossa USA, imperialismen och NATO-fascister. Visa dem fingret, Sverige ska inte delta i deras jakt på profit. Inte en krona till deras krig. Inte en krona till deras jävla krig. Medan tvivel ändå dansar där i nästan alla. Personligt självbestämmande existerar inte. Du tror du har det, men det finns inget mer främmande. För vi har aldrig känt det. Livegenskapen avskaffades, men inte mycket mer händer. För strukturerna finns kvar i denna hierarkiska världen. Vi är ständiga löneslavar till dem i toppen. Har du något annat val än att fortsätta jobba heltid? Och halva dagens skörd ger du bort till han som redan är rik. Och du är dödstrött nästan hela din korta fritid. Och vad orkar du göra? Du somnar på soffan och tänker på vad du vill orka göra. Lägger upp massa planer för som du aldrig kan genomföra. För du är så exploaterad att livsgnistan flyger ut ur öronen. Då vaknar hjärnspökena och du döljer dem för dig själv. Varje hem med sprit förnekar inte min kamrat. Visst är livets skit. Amfetamin, weed, ecstasy, kokain är klätter som maken vi gömmer oss i och dör i den. Lilla människan är jag och jag beskriver den. Jag skiter i rim. Jag skriver på hjärtat som vecklar ut mig som en pedagog. Ni hjälper dig som känner budskapet. Och som också visar finger till det servila asen. Som slickar borgerskapet i röven och låtsas njuta av smaken. Jag klasskrigar till döden, kom igen så. Sörj inte. Organisera. Sörj inte, kamrat, sörj inte. Organisera. Sörj inte, kamrat, sörj inte. Organisera. Sörj inte, kamrat, sörj inte. Organisera. Sluta kalla chefen din för arbetsgivare. Han är en arbetsköpare. Han vill berika sig. Han har inte gett dig jobb tack vare någon välvilja. Han har köpt din arbetskraft, gjort dig till sin myra. Ja, vi är alla ägda av en minoritet som äger 99% utav hela landet. 1% ska styra resten av befolkningen. Det är den kapitalistiska demokratitolkningen. Din chef kommer aldrig bli min kompis, man. Nästan all makt ligger hos storföretagen. Och vad har du för inflytande i dem? Vilka är det som ställer och styr dem? Jag är inte du utan en klass som bryr sig om dig lika mycket som kungen bryr sig om Silvia. Inte alls. Att sparka dig är lika enkelt för honom som att skita på dass. Du sliter till dig fiskbrott. Hela hans dag är som en långdragen lunchrast. Du bor i din pisthår i Fruängen. Han bor i ett palats som man jämför. Så knyt han skosnören och le om du vill. Och
skratt åt hans jävla skämt om ur ben. Och bli helt till det om han sneglar åt ditt håll. Snubben som rycker på sina axlar och dör på ditt jobb. Hur många dör inte på jobbet varje år? Siffrorna mörkas, den här går ut i varje hårt slitande undersköterska. I synnerhet kvinnorna som sliter hårdast i vården. När ska upprättelsen komma? För alla verken och såren, men sörj inte! Sörj inte! Kamrat, sörj inte! Organisera! Sörj inte! Kamrat, sörj inte! Sörj inte! Organisera! Sörj inte! Sörj inte! Sörj inte, organisera, sörj inte, kamrat, sörj inte, sörj inte, organisera. Nästa sångare är en välkänd trubadur och också miljöpartistisk. Sången. Innan sången så tänkte jag ta en 3 minuters översikt över världssituationen. Och jag har fått tag på en svensk krigstrumma på en loppmarknad, så Säpo behöver inte kolla varför. I denna datorkortslåda, specialtillverkad, fraktades in i Sverige mjukvaran till JAS-planen. Det centrala i JAS-planen som kallas svenska. Den hade tillverkats av miljardärprofitörerna i deras vapenfabriker borta i USA. Och jag mötte en man som hade jobbat med JAS-projektet. Han sa, i den där mjukvaran vore det ju konstigt om de vore så korkade, de där maktkramarna, så de inte har lagt in en trojansk häst. Så den dag de länder Sverige har lurat på JAS-planen, Sydafrika, Brasilien, nu var statsministern ner och ville sälja dem till Indien och Sverige också. Om vi en dag tror att vi behöver försvara oss mot USA eller mot NATOs övergrepp med den där JAS-planen, så trycker de på en knapp och alla JAS-planen stöttar i backen. Dummare än så är de inte. Och detta är en svensk krigstrumma. Svenskar har lurats av mer än 100 000 miljoner på de här mördarmaskinerna, dessa dödsprojekt. 100 miljarder på JAS som inte mättat en enda hungrig mage, inte gett en fattig kvinna en symaskin, inte ett barn en skolbok, inte en sjuklig läkarvård. Sveriges alla statsministrar sprider JAS-planens fattigdom över jorden. Sverige är sedan årtionden en av de 3 främsta vapenexportörerna per capita. Vi ska skämmas för denna ursäkt som gör mycket större skada än handen i den. Den för övrigt håller på att skäras ner till förmån för att skicka militära hjälpinsatser, så kallade, runt i världen. Sen årtionden, ja, med mycket utav krigsexporten kommer inte in i statistiken som krigsexport. Sverige har följande tunga skuld till dagens kaos i Irak. Skanska Cement byggde Saddams underjordiska stridsledningscentraler. Ericsson levererade stridselektroniken. Aga Saddams krutfabrik. Kockum kanonbåtarna. Saab de mobila missilramperna.
Bofors 9 månaders helförsörjning av krut i kriget mot Iran. Men Iran fick hela 2 års krutåtgång från neutrala Sverige. Allt kallat civilt jaktkrut. Värst till olje- och solflödande Irak sände Sverige i mer än ett årtionde sina toppatomexperter för att lära ut atomteknik. Ja, vad tror ni att de vill ha den till som har sololja? Om Saddams atomvapendröm hade uppfyllts hade Sverige varit en huvudskyldig. Allt det jag räknar upp som Sverige gjorde för Saddam i Irak såldes utanför vapenexportstatistiken och nästan helt utanför svenska folkets kännedom. Som tonåring var jag med om att stoppa makthärarnas planer på atomvapen i Sverige. Nu måste vi göra det igen! NATO bygger på atomvapen när de inte är nere och jagar flyktingar som uppstår av deras vapenrotande runt i världen. Finns det någon mer våldstroende extremism, terrorism, än NATOs beredvillighet till global självmordsbombning med atomvapen? Stoppa vapenexporten! Stoppa NATOs samarbetsockupation av Sverige! Stänger av sig en stund för ett batteriet och så. Ja, när jag var tonåring så rasade kriget mot Algeriet från Frankrikes sida. Jag och mina kompisar blev så förtvivlade när vi fick höra att 100 000 barn från Algeriet höll på att få hjärnskador av svält i grannstaterna Marocko och Tunisien. Och det behövdes bara 5 öre var det då idag, kanske det ska vara 1,50 om dagen. Så vi satte igång 100 skolor, jag och 10 av mina vänner, i Sverige att samla in de här pengarna. Och den organisationen blev sedan Operation Dagsverket. Men till Sverige kom sådana som inte ville kämpa mot sina bröder i Algeriet. De trodde att i Sverige skulle de kunna få asyl. Men Frankrike var ju ett demokratiskt land. Så de skickades tillbaks och fråntog sin rösträtt, kastades i fängelse, fick bygga en stenmur, flytta 50 meter när de flyttade färdigt, flyttade tillbaka den under 5 år. Och när de hade gjort sina 5 års straffarbete och kom utanför dörren så fick de order att ta på sig vapendräkten och så åkte de in på 5 år. Nimmen som kallas stora och sägs representera åt mig och många flera. Här är ett brev till er. Jag har fått en skriftlig order att lära mig att mörda, att öka världens börda av cynism, hat och våld. Men jag tänker inte möda. Jag födde sig till jorden för att delta ut i morden på människor som jag. Alldeles för länge har krigen mänsan plågat. Jag finner måttet rågat. Jag blir en desertör. Jag blir en desertör. Sen dagen då jag föddes har jag sett krigens blåor, sett människor dö i lågor och familjer slås av sorg. Men somliga har levit och bördorna måste bära, har andra skaffat ära och pengar upp och hat. Men stora ord har flödat, har unga människor haffats, bespottats och bestraffats
för att de älskar fri. Ni stora män som sänder oss ut att dö och döda, som tycker att blod får flöda, har ej rätt till annans blod, har ej rätt till annans blod. På stora män har vi letat, för länge har vi tigit, men dödens siffror stigit. Nu gör jag vad vi kan. Jag ska vandra genom världen som är alla stora fosterland. Jag ska knyta vänskapsband och måna alla folk. Vägra krigens order, sluta tro på rätta döda. Sälj i vapen de föröda, vi människor hör ihop. För utsatta människors rätt, för jämlikhet och föda, låt oss satsa all vår möda. Låt oss dela det vi har. Låt oss dela allt. Argentins poet är en gång. Jag sjunger ut efter vägarna, och när de kastar mig i fängelse så lyssnar jag på folkets röst som låter bättre än min ensamma stämma. En annan indian har gett oss första raden där. Ifrån morgondagens släktled har jorden som ett lån. Och det här är rätt innehåll i denna melodi av Beethoven som har missbrukats till så mycket. Och jag tänkte att jag vill gärna höra era stämmer och en stämma med gott hjärta. Ifrån morgondagens släktled har vi jorden som en blom. Varsamhet ska ge naturfred, skönhet ska vi bort ifrån. Hoppsan, vi har det. Allt är vant att stänga på dagen. Till en jord där sälj och faror.
tryck på kontinen där uppe. Just det. Inga flyktingar ska finnas, fred ger lycka i vårt land. Bort med taggtrådar och murar som skär sönder syskonland. Våld för tryck och orättvisor ska för evigt vara förbi. Alla folk tillsammans bygger det som rikt av Israel. Över gamla gränser som en broders krigsprinskiv och död ska tillsammans nya släktligt giftfritt odla liv och död. Avsadiga för en blomning, fred för syster och för bror. Fred i rymden, fred på haven, fred för allt som bor och gror. Tack för det. Uppsalaborna hinner ner tåget. Hallå. Det här var en underbar kväll med det mest överraskande inslag som jag vet inte min vildaste fantasin trodde jag skulle få uppleva. Och det är väldigt trevligt. Jag skulle bara vilja säga några få ord, och det handlar inte om våra gruppens ord, utan det handlar om att jag skulle säga att två personer idag för mig är väldigt viktiga. Dels är det Barbara Hagen som är den som har legat på hela programmet. Hon har gjort ett enormt bra arbete. Alla artister och sköter hela. Så det var för mig som kontaktperson som är en jättestor överraskning hur bra det har verkligen fallit ut. Det man ser fram emot nästa kväll, nästa den 9 mars. Sen är det en annan dag som heter att jag har glatt mig väldigt mycket att jag har min förebild, pionjären som ligger bakom att vi organiserar som vi har gjort, nämligen själv, Peter Mattis, är här ikväll. Och han är världen otroligt starka på. Och allt han har gjort med antifredningsligt arbete med den här. Och sen ska jag uppmana alla som vill skriva brev till Stefan Löfven, han behöver ha hur mycket brev som helst. Att man kan skriva upp sig på listor där ute och lämna i namn och e-mailadress, så skickar vi det här som Maj-Li pratade om, det här för punkterna. Så skriv på där innan ni går ut, ni som vill hjälpa till i kampen mot de här förskräckliga stegen som Sverige är på väg att ta så pass nära NATO som man är bränns, och framförallt också att vi i småningom kan riskera ett medlemskap. Tack för era medlemskap och era flera kvällen.